människa. Jag skäms att stå bredvid honom. Kolla på hans ögon. Jaha, där är du. Här är jag. Hej, hjärtligt välkommen till Nocco. Okej, nu kör vi frukost. Där har vi det. All right, så det vi ska göra idag är att vi ska köra ett träningspass. Vi ska gymma med Josef Locko. Det ska bli jävligt fett. Jag träffat honom en gång innan, så det kommer nice. Vi har skrivit länge med varandra om att vi ska träna och så vidare. Så jag vet inte, kommer det här bli ett latchpass eller kommer det här bli serious? Jag vet inte. Skitsamma, det ska bli fett som fan. Jag har käkat nu, gör lite PVO, lite pre-workout meal in my kage. Lite pommes, lite burger, lite dundergrejer, dubbel upp. Så kör vi. Jag vet inte vad vi ska köra idag. Det blir lite bicep, lite axlar. Det som ser bra ut på camp. Let's go, vi ska köra på Josef gym då. Eller Josef gym, där han gymmar i alla fall. Han ska säga, vi kör på mitt gym. Jag bara, aha. Äger du ett gym nu också eller? Nej, det kommer fett som fan, så nu då vi gymmar. Glöm inte att lämna like på videon och prenumerera på kanalen nu. Så tja, tja. Vi är på gymmet nu, tyvärr är det lite senare, jag vet inte. Josef kan ha dragit igång och börjat träna lite, men vi går in och kollar, let's go. Det är bra. Vad händer? Det är grov alltså. Du bara kör utan mig alltså, vad är det? Du är försenad. Är jag försenad? All right, men vad tänker vi? Vad kör vi då? Jag körde bröst idag så vi körde axlar tror jag. Axlar? Biceps? Yes, biceps. Jag behöver biceps. Ja. Men vad fan, du kör ju nu, du har ju startat utan mig. Det här är uppvärmning. Jag gillar gymdojen alltså. Det är helt rätt. De är inte real. What are those? Okej, men vi tänker typ axlar, biceps idag. Så det blir nog jävligt fett. Är det PVO då eller vad händer? Det är sådär BCA. Och där är Locko. Snart jävlar. Alltså det är det. Jag har hört mycket om det. Är det sjukt eller? Alltså okej, okay. Är det liksom stenhårt? Är all in stenhårt! Ja det är det. Kom igen, let's go! Inte nu. Jag har ingen pump. Du har satt och pumpat. Nej, det räcker. Jag har inte ens pumpat. Gud, jag är i min sämsta form nu. Jag har festat typ 4 månader i sträck. Okej, det är ändring på det. Jag måste komma igång till sommaren. Jag såg du upp någon bild på Instagram för några månader sedan. Du bara. Nu är det slut på allt fest, nu är det gymmet som gäller, inga fest, ingenting. Jag ser det veckan efter. Varannan dag är det. Vi står där och shottar. Det är svårt. Ja, men nu är vi här i alla fall, nu kör vi. Men då börjar vi med biceps. Alltså är det hantlar som gäller eller vad som kör stång? Ja, det är hantlar. Ja, hantlar är nice. Är du redo eller? Ja, jag är redo. Hörru, ta det lugnt med mig alltså, jag är inte värsta. Nej, jag fattar, men alltså 12,5 får duga. Vad kör vi? Jag ser på energi, man. Åh, jävlar! Vad maxar du? I vad? I biceps. Vem fan maxar det? 25. 25? Ja, ah, lite testat. Du driver? Nej, jag har aldrig testat. Men alltså, Så här stor du har aldrig testat? Nej, jag har aldrig testat. Två gånger större än mig. Okej, ärligt nu. Vem maxar i bicep curl? Jag får det. Jag gör det. Okej, du gör det. Det är så sjukt va? Alltså man kan vara i bra form men man kollar alltid på vikten ändå du vet. Alltså hur mycket man väger, förstår du? Ja. Jag bara jag väger 80, jag har vägt 86, 87, alltså då jag mot bäst. Och ändå jag är inte upp, jag måste upp alltså. Jag måste psykiskt stålet gå ner alltså. Ja. Jag minns när jag hade köttelfeber, jag var borta i 3 månader. Alltså då... 3 månader? Ja det hände mig, alltså jag käkar knappt någonting. Det var så här. Man mår skit, jag vet inte det. Alright, men jag tänker typ så här. 3 sätt stilla kanske. 2 till med typ 15. Nej, 17. 17? Ja, rätt. Okej, 17. Är det jag eller? Kör. Det här ska vara lite ovanligt från dina andra videos. Okej. Ja, det är du som styr passet. Det är bara att köra. Jag ska köra en boxningsmatch då. Hur bra var det? Skogsboxning. Nu är det step 1. Bror, alltså jag skäms att stå bredvid honom. Kolla på hans armar. Vart har du köpt den, bror? Ebay eller? Det kan man bara beställa hem. Tänk om man kunde bara beställa det. Delar, bröst, axlar. Men fan, du har jävligt bra traps ändå. Tycker du? Ja, du har det.
Alltså, jag inte vissa har ju så här, alltså naturligt bra tröst. Nej. Och vad flexar de nu? Vad är nu, de är igång. De är igång. Det finns on-off-knappt, vet du. Kör! Vart är det bra lighten? Ge mig 20, ge mig 20. Jävlar, han djurrör alltså. Alltså det är ingen vila på den grabben. Det är noll vila på. Fuck vila, man kan vila i graven, bror. Det är sjukt alltså. De här grejerna, det är... man vet aldrig vad som är i dem alltså. Är det inte din grabben? Vad är det smak på den då? Det finns en med Coca-Cola. Ja. Ja. Sen finns det päron hit och dit. Alltså så här, lite blandat. Vad vill du ha? Vatten blir bra. Ja, han snackar så mycket skit den där. Han säger att han går på vatten. Det är som att säga min bil går också på vatten. Vatten, ägg och hamburgare. Red Bull, PBO och kebabrulle. Det är klart. Skit i vänta till sommaren. Ta det festet. Ska jag ringa honom? Bror, kan du göra västen nästa vecka istället? Jag är klar. Instincts going low, looking bad like a bad with a knife patch. All black through the woods with a backpack and a lit match. Spark one time, get the whole city looking like a dark set of orange when I burn it down. What it is, what it do, whole clique getting live on the talk of the town. Let my city had a mouth and it wouldn't shut up. On a hunt for a crown, when I get it, I'm a runner. Cause nobody in the game right now even deserve it. What I need a crown for anyway, I should have a halo the way that I made a penny. Turn a gold and a penny for your thoughts, I better penny for your soul. You know you want the riches and the money and the fans, so take a bite of the fruit if you choose. Let the juice drip down, then it weight to a pie full of gold. And a house up on a lake, 10 holes on the grapes, new clothes and a row full of J's and a lemon in the garage. Looking like a zoo in here, whole crew in here. What it do in here? Think I lost my mind. Loose screw in here, then I walk outside. And everybody looking at me while I got them all in my sights. Alright, jag kör biceps. Axlar, vi är inte klara än dock. Jag menar, fan tog han vägen nu. Du sa att det var dåligt ljus här. The finger to you imbeciles. Tell me what's been getting into you. Envy will kill you. She said I'm a gentleman. I'll admit a lot of women set up on my item in. I don't give a damn like an item with no time to kill. I'm a feeling like the opposite of work. It's a work and it's never been a purposeful thing to me. I just do what I love and it works for me. So I'm freaking every check. I put the money in the push. I'm gonna be gunning to the finish and the getting it up a little bit. Everybody know I'm working in the sea. I do it differently. So only time will give me everything that I deserve my id. Alright. Jag tror vi tackar för det här passet. Fan, det blev lite... Det blev lite, vad säger du? Det har varit bra, säger jag. Det har varit bra, är du nöjd eller? Ja. Det lite, lite latsch kanske? Lite latsch, men jag med bara 4 månader. 4 månader? Jag ska komma till din jobb. Ah, okay. Den här killen, alltså, hans armar är sjuka. Tack, ja. Dina med? Nej. Nej, alltså seriöst, de här trapsen. Riktigt. Ja, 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 skojar inte, man skojar inte bort dem. Vi har kört pass på mitt gym någon gång. Eller mitt gym, det gör sig. Då är det, alltså... Slakt. Då är det slakt. Okej, okay, det var lite latsch idag. Det var uppvärmning. Det var uppvärmning idag till... Nästa pass, ja den är bra, gillar. Men jag tycker ni kan kommentera, vad ska man kommentera? Typ någon så här... En challenge, jag tycker att de ska kommentera en challenge som vi ska göra. Alltså vikter, alltså olika grejer, alltså vad vi ska utmana. Vi ska utmana varandra. Är det så? För jag har inte kommit igång, alltså det här är min sämsta form. Ge mig bara 2 månader så ska vi utmana varandra till sjukaste challenge. Det är allt från att vem ska äta mest, vem ska ta bänka mest, alltså försöka sådana här grejer. Ska vi köra anbrytning eller? Nu? Nu? Ja? Inte nu, ja alltså... Kom igen, vi kör bänken annars. Det är med 2 månader. Alltså. 2 månader, okej. Okay. Okej, okay, armbrytning, jag ser fram emot den alltså. Nej, de får kommentera, alltså antingen, alltså vem ska äta mest kalorier, armbrytning, alltså allt sånt där. Ja, det är så. Ja då. Vi kollar vem som tar mest. Jag tror att du tar med armbrytning nu, men ge mig 2 månader, vänta bara. 2 månader, ja. Det är sommar. Okej, okay, all right. Ja, men grymt. Tack för idag då. Tack. Yo, det är ny dag. Det är nya möjligheter. Ja. Uff. Alright, så idag är det fredag tror jag, klockan är typ så 9:30 på morgonen. Jag brukar inte gå upp så här tidigt, eller jag brukar typ göra det ibland. Ja, men jag brukar gå upp i typ 10-tiden. Så gick jag upp en timme tidigare då. Jävlar, det är starkt gjort, det är starkt gjort. I alla fall, idag ska vi dra till Noccos kontor. Det passar ändå jävligt bra med att knäppa en Nocco då.
Och jag ska vara där 10.00 faktiskt. Och nu när jag sitter och håller på och snackar framför kameran så kommer det göra att jag blir lite sen tror jag. Så, förlåt att jag kommer sent, men jag måste ändå liksom dokumentera min dag här för YouTube, vad som händer. Och dricka lite och njuta. Ah, vad gott persikan alltså. Uff. I alla fall, vi ska till Noccos kontor. Det var ganska länge sedan jag var där. Vi ska träffa lite sköna, sköna profiler, kan man säga så? Nej. Ska träffa Louise. Louise Nobel. Jag tror ni har sett henne några gånger på den här kanalen nu. Och sen ska vi ta lite bilder för en tävling jag ska på Instagram med dem. Lite annat nice. Så jag tror det blir jävligt fett. Det blir dunder. Helt enkelt. Det är en annan grej vi ska göra där också. Som jag förmodligen kommer filma. Men jag tror inte jag kommer få lägga upp det först. När det är dags liksom, om man säger så. Men vet du, jag måste sluta babbla, jag måste dra nu. För jag kommer vara fett sent annars. Ah shit, hör man på mig att jag är typ så här nyvaken. Jag är en liten konung liksom. Tjena, tjena. Jaha, där är du. Hej. Här är jag. Hej, hjärtligt välkommen till Noccos. Tjena, tjena, tjena. Fan vad mysigt med eld. Och jävlar, där, shapet. Oj, jag såg inte kallad på. Nej, men det var dagens okay. Andra får det bli typ. Oj, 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 får Louie välja? Louie väljer. Okej, okay. Alltså jag slår ju ett slag för att vi nu har Cassis. Ja, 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 ja. Det så? Där, alltså det så? Måste vara typ, alltså sen, typ 2 år sedan kanske? Ja, typ så. Fräscht. Kung. Fräscht. Den är till dig. Den är, det här är limiten nu. Ja, superlimited. Kan vi få en snabb update vad vi gör? Ja, okej. Okay. Vi kommer prova lite olika TikToks. Så man ska göra koreografi som man ska liksom... hoppa, dansa och rita. Ja. det är jag blir typ tvingad till det här. Jag... lugn nu, lugn. Ja men alltså Samuel och TikTok, jag vet inte riktigt. Kom ihåg den här filmen när du sen blir större på TikTok än YouTube. Va? Jag har inte ens TikTok. Nej men när du väl har det. Okej, okay. Ah. Okay, vi ska okay, en TikTok. Tjena, tjena. Om de tycker att Samuel ska skaffa en TikTok-konto. Ja det ska bli väldigt intressant att kolla på de kommentarerna faktiskt. Hur gör man, får se. Okej, okay. Ska vi räkna 1, 2, 3, 4. Ja men vi är inte synkade, vi är inte... Nej, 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 men jag förstår. Okej, vänta, ner, upp. Så, bam, bam, upp, upp. Ut med benen två gånger. Ut med benen två gånger. Så. Alltså hoppa, hoppa. Ut. Som ett. Okej. Exakt. Och sen in och sen ut igen. Och sen klapp. Och sen kör den upp axeln, höger. Och sen high five i vänster. Säg det igen. Jag brukar ju inte, jag kan tillägga att jag brukar inte köra såna här kläder. Det är bara för att det ska gå viral. Du tror att det är... Inget annat. Louis in the outfit. De ska switcha kläder, det är någon jävla TikToker. De är ju on point, alltså kan vi vara bra. Vad är ju mer on point? Nu känner vi järnfett. Hej och hjärtligt välkomna. Nu så ska vi göra lite frukost här tillsammans. Okej, okay? För det behövs. Protein. Skålar. En för varje liksom så. Havregryn. Inte sponsrat. Men de här är bra. De är inte godkända av Linus Karlén, men de är godkända av mig. Och sen har vi våg. Vi måste kolla hur mycket vi gör så att säga. Den där är bra använd. Den här är bra, men den är lite den ser lite äcklig ut, men den är inte äcklig. Den tvättas av varje gång, men Linus Karlén även tjatat till honom. Det är hans. Så att du får faktiskt välja vilken smak. Alltså här jobbar vi i kasin. Okay. Och här jobbar vi vassle. Jag har aldrig testat den här, men jag har hört att den här ska vara en banger. Okay. Är det? Ja, den är banger. 10 av 10. Okej, då börjar vi då. Så, tjoff. Hur mycket vill vi ha? Vad ligger vi på idag? Klockan är 11:30 och jag inte käkar frukosten. Så jag känner väl att du kan köra en... Pratar vi om 50-60 gram? Alltså, jag kan säga så här. Jag är hungrig. Okej, okay, vi pratar om 80 typ. Okej, okay. Ja, tjongar vi på lite här. 80 exakt, så jävla bra, pang boom, ja. Okej? Okay. Okej, okay, men då ska vi, gillar vi saltgröt eller gillar vi inte saltgröt? Vem saltar gröten? Alltså, Louis gör det. Jaha, ja. Salt, klart. Vatten här, spexar man på lite, tar man som man känner. Folk brukar fråga hur mycket vatten man ska, man bara kör på här. Man får lite feeling, så nu simmar de lite där. Tjoff, in här, hur många minuter kan man få känsla? Jag brukar köra en... 2 minuti. Ah, jag brukar ligga på en 3. Så, okay. Det beror lite på vad man har för mikro helt enkelt. Okej, okay, men då ska vi inte köra kasin. Nej, vi kan testa, vi testar bara för att det är kul. Ah, vi kör en både kasin och... Så kasin, jag vill slå ett slag för... Nej, det var fel. Nej, du ska köra klar på den. Ja, men den kör vi i gröten.
Okej, jag gillar inte kokos. Nej, då är det kört. Den här smaken luktar bara kokos. Den här är ju också kokos. Så ska vi se vad Nobel kan hitta här. Ja, vi kör en kanelbulle. Åh, kanel. Där har vi den. Där har vi där den. Har vi den. Rakt ner i kaggen. Den där okay. Är god alltså. Ja, vad snackar vi här? Hur mycket protein vill vi ha idag? Ja, jag tänker väl att vi landar runt en 40 någonting. 40? Ja, men du ska ju fan. Okej. Okay. Har ju pumpat den ner nu. Ja. 54 funkar. Okej, okay. Och nu måste du nästan komma runt här. För nu pratar vi det här. Folk tror att det här är rocket science. Och det är till viss del. Nu ska vi se hur man gör det perfekta. Med den perfekta kesampuddingen. Ta lite vatten, det ska vara kallt. Jävligt viktigt. Jävligt viktigt. Sen så börjar man här. Det här kommer alltså bli en liten röra. Okej? Okay? Gör du det bara imorgon? Ja, det här gör jag två gånger per dag. Även ibland till middag. Så tre gånger per dag. Så börjar fortsätter man här. Man ser hur det börjar liksom. Det blir en liten kaupsmät. Tar ju lite. Så man måste ge det här lite kärlek. Och det tycker jag man ska göra med mat. Man ska inte bara tro att det löser sig liksom. Det här är även. Jag kan göra då. För er som reser mycket. Så kan jag ju då berätta att. Det här kan vara lite trixigt att hålla på med på planet. För att det blir liksom lite mjöligt. Så folk passagerarna blir. På planet? Blir. Jag kör sånt här när jag flyger också. Alltså man måste hålla track på varenda kalori. Så ger det. Annars blir det inga abs. Nu. Nej, absolut. Jag fattar. Nej, men då är det bättre att köra vassle. För det kan du bara tjonga i direkt i gröten. Oj, jävlar. Ser du här nu att det börjar? Ser du här? Kolla. Fluffet börjar komma liksom. Åh, jäklar. Det ser ut som ser en du? Kolasås. Nej, men eller hur? Vi ser det smarrigt ut. Typ att man bara vill dyka i. Du, frågan är, vill vi ha jordnötssmör till? Nej. Ja, det känns lite overkill. Det är lite overkill. Det är ändå, då sticker vi iväg på kalorierna. Okej, tjoff, kolla vad fint. Sen kan man ju ändra beroende på konsistens. Vill man ha lite mjukare så kan man ju addera liksom lite mer vatten. Eller så om man vill ha den liksom lite så. Okej, den här börjar bli klar. Jag brukar alltid ta ut den till förtid för jag kan inte stå och vänta. Så, tjoff. Man kan använda samma sked, slipper man diska. Om man inte har diskmaskin. Det ska ju ändå ner, det ska ju ändå blandas i magen sen liksom. Men hur mycket kals kommer det här landa på tillsammans? Det kan vi räkna ut med en jävligt bra app som heter Lifesum. Mm. Kan vi gå in här, så. Går vi tillbaka här. 2-3 skulle jag ligga på igår för jag körde dubbelpass. Kan man tjonga in här frukost. Då hade vi, nu är det tyngre sin kladdkaka men det spelar ingen roll. Vad hade vi på, där hade vi 52. Det är 179 kalorier. Havregryn, vad hade vi på havregryn då? Där hade vi 80, hade vi exakt. Ja, just det. Så det är 296. Okej, okay, så vi snackar en frukost på 475 kalorier. Men vi skulle vi skita i kanel? Ja, den där? Och hur mycket protein landar vi på? Vi landar på 48 gram. Det är bra. Det är jävligt bra, eller hur? Ja. Nu snackar vi. Här har vi det, alltså det ser ju inte så jävla sparkling ut. Men det är jävligt gott. Man kan ju addera hallon också. Hade jag behövt äta en rätt resten av livet. Det här är råbiff. Okej, okay, där har vi det. Ja, tackar. Det här är till mig, eller vadå? Ja, det är till dig. Nu ska jag in i kaggen. Jag gör det ser lite halv snuskigt ut om jag ska veta eller. Gör inte det? Vad tycker du om det? Nej, men det ser lite... Ja. Vi testar. Det var bra. Hur bra var det? Det här är på riktigt. Det här var fett bra. Nej, men du kan kalla mig kock. Du kan kalla mig masterchef. Ja, men det här var faktiskt riktigt bra. No joke, det här var riktigt bra. Hur mycket protein var det i det här, sa du? Det var, vad var det, 48? Ja, 48. 48 gram. Mm. Typ 4, vi ska kolla exakt, ska vi se. Det här känns som en dessert. Ja, eller hur? Det är det, ja. Man bara smaksar. Jag måste dock tillägga, kanelbulle är den bästa smaken av alla. Alltså, eller vad tycker du? Mm. Du tycker också det? Jag älskar hur du äter gott. Ja, det är inte små, det är inte små. Jag bara, alltså, vet du vad, du äter nästan värre än Linus Karlén. Och han äter illa. Alltså det är, vi får ju, jag får ju liksom. Vad varmt då? Jag får ju mata honom när vi är på restaurang. Mm. Vadå, hur många minuter har jag tagit för Karlén att få ner den där? Nej, men vi snackar 15 sek, typ. Nej men lugn, nej. Jo, han är helt sjuk. 15 sekunder, men alltså. Vi borde ha en gröt challenge en gång. Har jag sagt att jag är bra på att ha gröt? Men du äter ju som ett jävla djup. All right, nej men jag ska smälla i med det. Sen ska jag, kaggen ska få jäsa lite sen tror jag. Så ja. Mm. Mycket frågetecken vad det här är. Det är knappt så att jag vet vad det är, men det här är legit en mystery box, okej? Okay? All right, jag vet inte hur bra man ser mig så vidare nu, men skitsamma. Nu har jag varit inne på Nocco och jag var där i nästan 2 timmar. Eller jag var där i 2 timmar, över 2 timmar. 2,5 timmar var vi där. Jävligt kul, hängde lite, snackade lite. Nu tror jag vi rullar hem och kanske gör några käk. Som sagt, det blev fett sen frukost. Jag skulle bara käka frukost innan jag kom hit. Men så blev det inte. Och jäklar, man märker att det börjar bli vår ute nu. Du vet när man... När bilen är varm, när man sätter sig i den, då vet man att då är det vår. Då är det varmt ute. Så jag lakar ju sönder nu, sitter det här. Det är, jag måste då på AC:n liksom. Då är det varmt.
Let's go. Nu rullar vi hem. Tjena, tjena. Right, vi är hemma nu. Jag gjorde lite tjack. Det blev lite chicken nuggets. Alltså min fokus blev fett konstigt. Vad är det här? Vad är det här? Där har vi det. Pasta, tzatziki, chicken nuggets. Let's go. Det får bli lunchen idag. Och jag tror det blir nice. Sen ska jag ska käka det här. Sätta mig i Gibbet CS. Klockan är 14.17. Känner mig redo. Känner mig klar. Känner mig dunder. Patrullen. Så det är så vi är. Det är där vi är idag. Solen skiner fortfarande. Solen skiner. Tjena, tjena solen. Allt bra med det. Det är vår nu. Jag fyller år också. Jag fyller fan 20 bast om typ så här 10 dagar. Vilket blir jävligt nice. Vad gör man då? Kommentera. Vad borde jag göra på min 20-årsdag? Skriv. Något jävligt nice. Skriv.